Han smutsig. Herregud. Han är tvättad med dyngsur. Aj, katt. Nu vill jag flytta över. Du sätter kronan och helt dyngsur. Han ges inte. Han ges inte. Jag dör. Han ska slicka hela tiden. Herregud. Muppis. Ja, vi har inga normala djurungar. Aldrig haft. Aj. Kattlorv. Du sätter kronan i huvudet. Det är ju helt dyngsur. Det är som att jag har fått en hit vatten av mig. Du är helt blöt på skallen. Katten är helt blöt om sin hage. Så dreglar så här. Helvete vad det. Hör du? Nu var det för att det var en anfall. Det var helt lunskat. Helt mongo. Katt. Kattlorv.